Vadå sovit? Jag kom hem för typ en, jag kom hem för typ så här en och en halv timme sen. Du behöver inte gå ut nu då. Det är en bot! Oh my god, vänta nu! Oh my god! Emil, det kommer någon bloggingstraff från där. LOL, vad rädd jag blev! Jag är bara... Jag ska göra så här. Sen när han ska ut, han kommer... Vad heter det? Alltså mobile players i min server. Jaha. För all... Han sköt mot mig, han missade varje skott. Han gick som han vore på mobile. Men ser du ljus där? Ja, jag känner det också. Det är fuckat som fan det där. Den är långsam kommer närmare. Det kommer fortsätta i så fall. Som James Bond. Fast det vore nice ifall Netflix typ plockar upp den serien och så. Oh my god. I'm living on air. Vem som har 100... Vem fan har 200 armor? Boy! Oh my god. Jag tog mitt skott för dig, döda honom nu. Atle, hur hårt, oh, hey. Atle, hur hårt räddade jag dig där? Det kommer bara granater. Vad, jag vet inte, nej, han kommer hit, nej, äckel, livet, du glömde mig. Vad gör du? Okej, han vill dö, haha, gick sån. Ja, jag knockade. Ja, Jakob har gått in i en autorun och kommer springa ut i stormen. Det ser jävla bra ut. Oh my god, det är en bot! Ja! Han hör mig inte. Nej, jag kommer få ett vapen, han kommer få ett vapen. Okej, jag är död. Jag är så död. Det är just fucking Louis alltså. Oh my god, varför kan jag inte bygga för? Oh my god, nej! Oh my god! Oh, vad gör han? Oh my god! Ja, mitt liv är så nej, vad jag hatar handling med, alltså. Det går inte. Men det går inte. Alltså, wow. Det här spelet. Snälla be. Nu är det där. Är det där. Ja. Yay. Alltså. Ja, let's go. Okej, jo, det här. This house is loose. Aj, varför? Alltså, åh. Vad en till? Ja, hela huset är fullt med traps. Lol. Det är
Det är en snubbe till höger. Höger. Ja, han är redan där. I'm just communicating, boy. Fucking group. Don't fuck with this boy, man. Vad försöker de ens göra, alltså? Sen bara pushar en launchpad. Det är någon som skjuter. Oh my god, shit! Alltså det här fucking spelet, man håller in L2 och så hör man bara hur det inte går att sätta ut. Va? What the heck? Den där botten har en... De hade en sniper. Oj. Oh my god! Ja. Knockade där han i alla fall. Du, det där var det coolaste. Jag plockade upp sniper, loadade den, drog en quickscope och plockade ansiktet på honom. Alltså... Ja, det är det. Där var min yxa namn, David. Hej! Oj, jäklar. Vad händer? Ja, vi Jag chillade bara. Nej! Jag utmanade Ödland så mycket. Hur mycket HP har han? Han har 4 HP! Nej men alltså! Pick inte då! Oh my! Jävla fitt spel som inte bygger. Ingen. Oh my god. Jag tycker det är bra. That's fucking serious. Jävla. Hur mycket HP har han? Hur mycket HP har han? Oh my god. Jag måste spela sig. Du förstår inte det här. Alltså. Prudent. Alltså jag förstår inte. Jag skjuter den med sniper. Jag skjuter den med AR. Och jag skjuter den med SMG 68 gånger. Vad är det? Jag märker det alltså. Va? Har du begått ett brott? Har du begått det största brottet i Brokepodden? Box. Det gick sönder! Va? Du får ha en vart du kör. Vadå? Hur kan det vara en så här stor bubbla och 19 eller 18 eller? Ja, det har varit slater i allt. Oh my god. Oh. Hello YouTube. Oh my god. Oh my god. Oh. Oh, vad kunde det vara? What?
The fuck var det där? Fick du en röd bild? Åh! Där har du svaret, Oliver. Loader? Yeah, en launchpad där. Sänk. Jag vill bara sänka alla, ej! Nej, det är Atels grabbar, men Atels syns inte på livs och klarar. Jag testar Axe-Climb. Oh. Är det han igen? Ej, det är han igen! Oh, vad fan? Oh my god, wow, han dör ju fan alla då. Kill me, bara. Ja, tack! Ja. Du kan vara East Åsa, alltså. Bro. Ser du? Ja. Fan, tog han med igen. Ey, ska vi dö tillsammans? Nej, kan man stanna kvar? Kolla nu, jag vet inte. Man får ont i huvudet. Nej, vilken, nej, vilken grabb. Vad gör han? Titta, om vi gör så här så kommer vi dö exakt samtidigt. Titta. Jag kan fixa allt. Sådär nu. Jag hade armor så det ser bra. Nej, men du har hybrid. Vänta. Guys, jag ska dra. Men jag återkommer. Bye bye. Det är jag tror inte de... Ja, då. De har mutat mig. Sa. Sen har han kvar. Sen har han kvar. Nej, vänta, jag kommer inte späcka honom. Nej. Lol. Det är faktiskt bra för mig nu. Varje gång jag kör så här med Tedo de senaste dagarna så är what? Okej. Okay. Oh my god. Ah, jag jinxade. Oh my god. Ja, det är lite där som jag så. Här är det. Han är ingen boy. Det kommer någon tog is off rocks. Där. Oh, han är det. Det var han kvar! Vänta, jag svänger av. Jag orkar inte. Jävla skräp. Emil. Så sätt alla in på. Laugh it up liksom. Jag svänger inte av det. Alltså Emil blev så noskopad. Jag stänger. Alltså, oh shit. Okay, han har en Fortnite lama som lite för dig. Oh! Oh my god, Emil. Oh my god, semi auto. Oh my god, semi auto. Oh my god, semi auto. Vad är det? Oh my. Smatra. Wall, det är en grabb här. Ja, det är Emil Hålax. Han är Emil Hålax. Smattra! Smattra punkkulor. Pissa på! Pissa på! Oh my god, det är ett där, Emil, alltså där skulle jag ha haft trippelpump. Och så står det där. I want that glider so bad though. But I ain't going. Boy. Nu var det. Nu kommer träffa dig. Nu kommer träffa dig. Oh my god. Han lackar, för det är du hos hack. Oh my god. Holy go.
Emil, jag skjuter ner grejen! Emil, jag skjuter ner grejen! Ja, men... Nej, jag inte. Men vi ska gonna die then. Vissa will die. Det är helt oschysst, Atle. Sådär! Det där är inte hur man gör! Alltså, Atle, om vi förlorar nu, då kommer jag inte spela med dig. Bra. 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 Maxell, jag har minus i dig. Oh my god, en bot! Märkte du att det stod en bot där uppe och chillade? Fan, jag blev fett rädd. Det är det man gör alltså. Uff, det här var coolt det här.